Dualdi Gaming Extra. Hej hej och välkomna till Dualdi Gaming Extra med mig Figgen och ett nytt avsnitt av Tasty Blue. Vi har ju klarat ungefär 40% av spelet, I guess. Så nu klarar vi lite till, tycker jag. Tale of a Goldfish. Det är typ sista banan kanske för Goldfish. Ja, nu ska vi köra hela. Nu ska vi köra från början, så att säga. Alltså hela vägen, tror jag. Pappa. Det är en porriga låten. Jag hade hellre velat haft den irländska. När det gäller förra avsnittet då. Ja, det var folk som sa att, nej men vadå, blåvalen är inte den största djuret. Det är Megalodon. Det är faktiskt så att blåvalen är det största djuret som någonsin har levat. Och sen hade jag ju faktiskt fel gällande vithajen, som då blir mellan 4 till, vad heter det? Koncentration. Är det AO? Och vad var det, 4-6 meter, varav de största har blivit så här 7,5. Så att den största fisken som finns, lax, är väl typ valhajen. Som är den största fisken liksom. Även största hajen då. Åh gud vad gott med räkor där till och med. Räkor? Är det sådana maneter? Vad har vi mer då som vi snackade om sist? Det var väl det som jag kommer ihåg mest från, vad heter det? Kommentarerna så. Och Megalodon är ju utdöd. Det finns en dokumentär som handlar om Megalodon. Tyvärr, den är faktiskt fejkad från Discovery Channel. Det är en sån här låtsas dokumentär där, vi har hittat Megalodon. Och folk trodde att den var riktig. Även om det står typ 4 gånger under dokumentären att den här är fejkad, så trodde folk på det ändå. Men folk är lite dåliga ibland på att läsa det finstilta, så att säga. Gud vad fisk. Det här måste ju absolut vara den sista banan för Goldfishen. Pippifågel. Och så skräp. Jag läste förut också att det är något som är problem i haven är ju att folk slänger väldigt mycket skräp. Och då har vi ju då säljävel. Såna här, ni vet, när man köper öl, jag tror inte som ofta mycket kvar från till Sverige. Men både öl och läsk så finns såna här små ringar som ställer till enorma problem. Men då är det ett företag som har kommit på ett sätt att göra såna här ringar i ett material då som bryts ner i havet. Så det inte blir så mycket plast. För det, plast är en riktigt oreda i havet. Kan jag hoppa rätt ordentligt eller? Sen läste jag faktiskt lite om, alltså jag får ju för mig så dumma saker ibland. Läste om guldfisken. Och tydligen är det en sån här nästan sönderavlad fisk. Det är en karpfisk. Alltså det, karp är en vad heter det? Släkte, vad heter det? Art, en sort, ungefär som hundar är ett hunddjur, så är karpfiskarna karpdjur, karpfiskar. Jag vet inte om det var så bra förklarat, jag har ingen aning. Men det är karpfisk egentligen som då har framavlats. Och det finns ju då jättemånga olika sorters karpfiskar. Gud vad han skriker. Här, orka. Orka heter den ju då på latin och heter ju späckhuggare på svenska. Det är så här jag önskade spelet var från början liksom, att man bara blir så där svartfisk. Sal. Och lite kanotister. Eller är det kajaker kanske? Det där är kajaker. Ja. Kan jag, kan du. Världens sämsta ordvits. Varsågod, den bjuder jag på. Grejen med det här spelet är också att man blir ganska speedad av det. Så att egentligen, om man ska spela ett lugnt spel efteråt, ja, då är det bättre att börja med det lugna spelet, tror jag. Svävare, vad svävar den med förut? Det vet inte jag. Nu ska vi orka i alla fall. Och orka är ju då en tandval. Tandvalarna har tänder. Och blåvalen då är en bardval. Och
bardvalarna har barder, heter det. Det är som ett filtersystem där de filtrerar in ett räkdjur, litet räkdjur som heter krill. Och det är väldigt egentligen absurd i naturen att blåvalen äter just krill som är så litet när de är så stora. Så det måste gå åt enorma mängder krill. Åh, hus! Så, tack så mycket. Och äta blåval. Nu har ju vi gått och blivit den största djuret i världshistorien. Jag tror till och med blåvalen var större än brontosaurus. Och det finns egentligen inte någonting som heter brontosaurus här för mig. Utan det är typ två arter som de på 1800-talet råkade blanda ihop. Så det blev brontosaurus. Så det var väl typ Diplodocus och så finns det en annan. Brachiosaurus. Så brontosaurus finns inte, men brachiosaurus finns. Oj, gud vad ni är aggressiva människor. Upp. Nam. Och hej. Och sen då kraken som finns i det här spelet är ju då ett mytologiskt djur, så det finns ju inte på riktigt. Men jättebläckfisken finns ju. Ja, den finns helt enkelt. Men är väl inte så pass stor som kraken sa det svara. Och det var ju mycket så att de såg förr i tiden mycket, vad heter det? Djur som flöt upp och så vidare. Och så sa man att det var sjöjungfrur och fan och hans moster liksom. Till exempel en säl på väldigt långt avstånd. Ja, det blir ju då en sjöjungfrur. Ungefär. Lidde bland annan. Pappapata, gud vad ont. Nam. Yahoo! Help me, I overfed a fish you sold me. Rop, oops, what do you want me to do about it? Uh-oh, eaten by fish, I blame this on you. The sign said, do not overfeed. Ja då! Jädrar! Vad saker vi åt? Continue! Då gissar jag att det är lilla dolfinen här då. Vi kan kalla han Flipper. Dolphin escape. Se där. Hoppa igenom ringen. Breaking news, a monster goldfish tearing through the oceans. The goldfish is out of control and keeps growing bigger and bigger. Scientists say the goldfish was an ordinary size pet before it escaped from captivity. Jump through the hoop to earn fish. Okej. Okay. Och hej. Världens minsta delfin. Aj. Och hej. Oho. Ah! Såg också en liten kort dokumentär om vithajar och varför det inte finns vithajar i akvarium. Det är tydligen så, de trivs inte alls. Aj. Oj, vad blodet kom ur mig. Och det gör att de dör efter typ ett halvår. Så att det är ett sånt djur som inte funkar att ha i fångenskap. Wow! Massa extra fisk, det tackar vi för. Kan vi få in bollen igen? Hopp. Ja, vi är konsten för människorna. Woohoo! Vänta du bara, coach trattskaft, så ska du visa lite hur ett däggdjur kan överlista ett annat däggdjur. Och hej. Jag för mig dessutom att valar och delfiner, deras närmsta släkting på land är typ elefanter. Alltså om man kollar så här släktträd. Och då är däggdjur som har egentligen gått tillbaka till vattnet. Tyckte det var trevligare än att hänga på land. Så kan det vara. Nam. Åh, hej! Åh, nu åt vi upp ringen. Sälar! Nam. Stackars barnfamiljerna som kollar där på... Valros! Freedom! Var är vi där? Där är vi hajar. Nam. Världens mest aggressiva delfin. Flipper, ta. Och så här har de där konstiga bilarna. De förstör lite spelet, de finner jag inget syfte med. Jag tycker det är... Okej, det är inte ett överseriöst spel där, men... Ja, jag vet inte, jag gillar dem inte. Hopp. Great white shark. Nu är vi alltså 8 meter. Mycket trevligt. Nam. Let's go. Coral Crunch. Hej. Det är, vad heter hon? Dory, va? Från Hitta Nemo. Det är en Dory-fisk.
Och där har vi hittat... Haha, jag hittade Nemo. Snart ska vi äta upp Nemo också. Nu äter vi upp Nemo. Varsågod. Nu är man ju liksom 24 centimeter valros, håller jag på att säga. Delfin. Det är väldigt litet. Ge mig styrkan. Jag har nu styrkan. Himen. Yeah. Sassy. Pa. Woohoo. Sen delfinen borde ju faktiskt gå upp och andas lite ibland. Men nu tar vi grönsaker. Varsågod. Sopar botten rent. Det var det där korallrevet. Värre miljöförstörare än människor där nästan. Mycket trevligt. 2 stjärnor. Lite kaffe på den. Play. Oh, gold. Vem är det som droppar skallar här liksom? Det är någon som har haft lite jobbigt roligt här. En skalle till mig. Den där borde... Åh, 3 stjärnor. Gud vad duktigt av mig. Det var jag. Piece of cake. Play. Nemo. Hej Nemo. Hej då Nemo. Nu kan ingen hitta Nemo längre. Heter hon Dory för övrigt? Den blåa fisken hittar Nemo. Jag minns inte. Det var så länge sedan jag såg den. Det kommer väl en uppföljare snart. Hitta Nemo igen, för jag vet vad du gjorde förra sommaren. Jag har ingen aning. Okej, de där bränns. Och där hade vi en liten oktopus. Eller 8 år gammal bläckfisk. Octo 8. Puss. Ben. Jag vet inte på latin. Octopus. 8 ben. Eller armar. Kanske mer. Nu är du. Kan vi äta upp dig nu? Nej, det kunde vi inte. Okej. Stock. Där här. Dam. Och stock. Nu då. 2 stjärnor. Okej. Thank you. Play. Kokosnötter. Gud vad gott. Perfekt diet för en delfin som mig. Vi har en sån jävla nöt. Bump. Hej. Ja, vad ska vi tala om mer då? Jo, nötter kan vi tala om. Att jordnötter är inte nötter, utan det är en baljväxt. Släkt med potatis. Jordnötter växer ju då under mark. Nötter växer ju ofta på buskar. Och över mark. Så att saker under mark kan inte vara nötter. Och jordnötter då växer under mark. Så, då har vi lärt oss något nytt, kanske. Vissa av er kanske har lärt er något nytt. Skabban! Gud vad jag glider. Just det, jag kan ju speeda upp så va. Hej. Hej. Okej, jag ska fånga ett antal. Jag blir inte större, utan jag ska bara fånga 100 stycken nötter. That's nuts. These nuts. Så. Gammeltratt. Bom bom. 77 av 100. Rätt. Hej. Hej. Jag vet inte om det är mest effektiva strategin, men nu är inte så många kvar. Tack så mycket. Hej. 99 och 100. Tack så mycket. 2 stjärnor. 100 nuts. Thank you. Där kastar du livbojar, ja. Okej, det kan du ju fortsätta med. För jag tänker äta upp dem. Ge mig mer fisk, yo. Flytt på det. Fisk. Nam. Yeah. Vad har vi här nere då?
Inte så mycket, lite dykare. Ja, en sak ni kanske inte visste om mig. Jag har faktiskt dykcertifikat. Tog den när jag tog studenten. Alltså det var inte därför jag tog dykcertifikaten, utan jag fick pengar till dykcertifikat i studentpresent. Antalet gånger jag använt med dykcertifikat då? Ja, det är noll. Nej, nu gör jag. Jag gjorde ju liksom, för att få det så dök jag ju. Men sen jag fått det så har jag faktiskt inte dykt. Även om det var otroligt häftigt. Jag borde göra mer. Och jag menar, jag hänger ju en del på västkusten och där finns det ganska bra dykplatser. Även om det finns ganska många farliga platser där också, för det är väldigt strömt på vissa ställen. Man måste skaffa sig koll om området innan man ger sig ut. Ah, jag har er snart, era gamla badvakter. Jädra, David Hasselhoff står där och taxar sig. Dyk. Nam. Mer rikare. Med gastub och allt. Undrar om man blir gas i magen då. Jag är så rolig. Så, nu kan jag säkert ta er. Ja då. Nam. Och så de här jävla bilarna. Hej, hej. Lite minibåtar. Thank you. 5 meter. Och så ner här. Mer bilar, tack. Helt normalt med små bilar under vattnet. Nej. Är det en U-bil då? Undervattensbil? Jag vet inte. Bra jobbat. Vi kör den sista. Varsågod. Flying. Woohoo! Okej, vi ska flyga och ta måsar. Aj. Hur kommer jag upp hit, undrar jag? Måsar, nej. Vi måste äta upp er mössorna, annars ska jag bli jättehungrig. Woohoo! Jag sprutar blod. Måsen! Kolla vilken kunster! Måsen, åh, större måsar. Vad är du då? En sigel. Ja, det var också måsare. Fiskmås. Fisktratt. Varsågod. Varsågod. Tänk att vara typ en nisse som står under här nu. Och det bara regnar blod. Vad förvånad man skulle bli. Vad är det som händer? Det är bara en flygande delfin som äter fiskmås. Inga problem. Väldigt trevligt. Nam. Jag blev helt stirrig i ögonen nu. 3,8 meter. Oj. Nu går det snabbt. Nam. Fish. Bam bam bidum bum bidum bam boo. Oj, rätt i propelluren. Det är inte så bra. Smaka på den, din gamle tratt. Ja, kära tittare, vad tyckte ni om det här? Lämna gärna en kommentar och tryck gärna tummen upp. Och om ni inte prenumererar så tycker jag ni ska göra det. Det gör ni helt, det är helt valfritt, självklart. Tack så mycket för att ni har tittat. Hej.